Min relation till idrott är väldigt stark och som barn till första generationens invandrare så har den hjälpt min integrationsresa och jag vill kunna ge det till andra barn idag som är exkluderade av samhället. Petra Jakob startade på egen hand Levi Skol-IF när hon märkte att föreningslivet inte nådde ut till Södertäljes utsatta områden. Ja, det är jättebra att fokusera! Hon har sedan starten engagerat 50 ungdomsledare och över 250 aktiva i gymnastik, fotboll, basket och volleyboll. Petra Jakob erbjuder genom idrotten ett alternativ för ett bättre liv. Levi Skol-IF är en ideell förening och vi bedriver idrott för alla. Genom gratis föreningsidrott för barn och unga efter skoltid i barnens närområde. Idrottsrörelsen ska vara tillgänglig för alla oavsett ekonomi, bakgrund, kön och bostadsområde. Det ska bara vara självklart. Nu vill jag att ni kör båda händerna, ni byter händer, okej? Det som har varit viktigt för oss är inte bara få fler barn och unga att röra på sig och hitta till föreningslivet, utan vi vill ju även fostra och förvalta framtidens ledare. Och den resan har varit fantastisk att följa. Levi Skol-IF gör mycket skillnad. Det är därför de här barnen kommer hit. Det fångar deras uppmärksamhet på ett bra sätt. Istället för att de gör andra dåliga saker eller typ om det är något dåligt som pågår i deras liv. De kommer och idrottar här lite, rör på sig. Det får dem att vara bra. Jag blir rörd varje gång jag ser deras arbete. Jag blir tårögd varje gång jag pratar om dem. Kom igen, nu kör vi. Första målet vinner. Kom igen. Petra är ju en eldsjäl. Sådana människor gör ju skillnad, så jag tycker vi behöver sådana människor som Petra. Jag ser att jag och våra ungdomsledare har skapat skillnad i andra barn och ungas liv. Då kan vi stå där och säga att vi har skapat community change, vi har skapat skillnad i vårt lokalsamhälle. Och det är för mig en stor belöning. En känsla som inte går att beskriva.